Polis och räddningstjänst larmades under torsdagskvällen till en gård utanför Ystad eftersom en kvinna i 70-årsåldern hittats död. Kvinnans man är nu misstänkt för mord alternativt dråp. Mannen fördes till sjukhus under torsdagskvällen. Hans skador bedöms inte vara livshotande och enligt polisen ska han förhöras under helgen. Polisen larmades till gården vid 6:20 på torsdagskvällen och några timmar senare runt 9-tiden var platsen fortfarande avspärrad. Polisen hade tidigt misstankar om att kvinnan bragts om livet och på fredagsmorgonen meddelades att hennes man, som också är i 70-årsåldern, misstänks för mord alternativt dråp.